Koreanska Samsung slår på stora trumman här på årets CES-mässa. Det är en riktigt gigantisk monter som är här bakom mig. Vi tänkte att vi skulle fokusera lite på datorhårdvara, mer specifikt Ultrabooks och hybriddatorer. Till att börja med så lanserar de sin nya 7-serie som kommer i två varianter, Kronos och Ultra. Kronos mer fokus på prestanda, sitter en 4-kärnig Ivy Bridge-processor och en grafikkrets från AMD i deras nya Solar Systems-familj då, 8870M. Ganska högpresterande system och ändå håller man sig inom ramen då för Ultrabook, ganska tunn dator överhuvudtaget. Ultramodellen är istället mer fokus på mobilitet, alltså man ska kunna ta med sig datorn men ändå ha prestandan kvar lite. Det sitter en 2-kärnig Ivy Bridge-processor i den, en lite bantad AMD-krets i den, en 8570M istället, men fortfarande ganska okej grafikprestanda för den storleken. Båda modellerna har pekskärmar, full HD, ser väldigt, väldigt bra ut överhuvudtaget, IPS på bägge två. Om vi går vidare mot hybriddatorerna så finns det två olika modeller där. Båda två heter Ativ Smart PC. Om vi börjar med den lägre modellen så är det en Clover Trail-baserad modell. Den kan alltså köra fullt Windows 8, lite mer för kanske lite enklare produktivitet för skolarbeten. Den är inte så här jättesnabb, det är fortfarande en Atom-process som sitter under huven. På andra sidan finns dock Pro-modellen och där är det en fullfjädrad Core i5-process som sitter i två kärnor. Och där är det även en full HD-panel. Den andra är bara 3066x768. Och där kan man alltså göra lite mer arbete på. Och man kan alltså dra loss den här skärmen och pekplattan från tangentbordsdockan och fortsätta arbeta vad man nu vill och sen trycka tillbaka den för att få mer batteritid och lättare då att skriva på den. Det var några av hårdvarunyheterna i alla fall från Samsung. Vi kanske kan följa upp sen med lite tv-nyheter och sånt där också.